Här kommer alltså Rickard. Han är den beryktade testpiloten av detta väldigt konstiga flygplan. Ja, Rickard, du ska alltså testflyga här idag. Ja. Ja. Och här har vi då dess flygplan. Se bra. Ja. Här ser vi pre-flight check. Tydligen redan klart. Vingen satt fast. Hur är det med däcken? Rätt tryck? Har du något väder i ringarna? Yeah. Ja, tydligen. Bra, bra. Jag filmar inte först. Ja, den flyger! Woho! Ja, det är gåsen i botten där. Och där fäller ju klaffa, tror jag någon går i backen när vi kan prova. Här kommer klaffen! A one, a two, a one, two, three, four! Ja, den var bra den! Ja då! Ska vi göra en slow flyby här då kanske sen? Här kommer han på en slow... en flyby då va? Ja, den var ju värre slow hörru. Jag försöker fortfarande trimma den åt olika håll. Oj, jag avgår på beräsnäll i kurvan. Då tar vi en slow sen då. Ja. Backa lite längre bakåt då. Han flög i alla fall. Ja. Känslor på skeven än vad man kan tro. Det är full laff. Han bara viftar. Riktigt hemskt. Det är en klapp här. Lägg märke till dubbla vindstrutarna i stereo längst ner på fältet. Hankes patenterade! När får vi se klaffflygningen då? Okej, då tar vi en sån då. Även får vi sluta med kullerbyta. Måsarna gillar det. Det är första förändringen att det här kommer. Han vill bara stiga sig. Där kom klaff. Den ser någorlunda snäll ut i alla fall. Ja, hur ska jag få ner den här igen? Bra med sidvind då. Att det står skevlod i stavan, vad fan kan man se? Men du ser. Och bromsa upp han lite grann. Oj.
ingen vet. Vad fan. Nej, det är jävla med fel här byrå och landa. Nu blir det klart. Åh, fy fan, han ballonar. Har du inget dykroder på den? Eller har du inte mixat något ännu? Nej, jag har inte mixat något. Det är tur att du ändå landar så jävla bra i alla fall. Va? Se bra. Hova! Han ser ut som en skadeskjuten höna.